Vår vision är att eleverna ska vara så väl förberedda som möjligt för universitetsstudier. Och vi tror att en viktig ingrediens i det är att ge dem en bra förberedelse inom informations- och kommunikationstekniken. Det gäller att skapa en vision som alla i skolan tror på. Vi har byggt en vision av laptops för alla lärare och laptops för eleverna. Och att man har datakanoner i klassrummen och att man har en webbportal på skolan. IKT har hjälpt mig som lärare genom att jag har sett nya möjligheter för att individualisera undervisningen. Jag kan lägga ut uppgifter till elever som de svarar på och då kan jag kommentera om de är rätt eller fel och sen skicka tillbaka till eleverna. Man använder program till exempel som OneNote och det gör att man kan få en struktur, en ordning på sina studier som inte fanns möjlighet till tidigare. Likaså så har det ju ökat elevernas entusiasm i många sammanhang. OneNote är ett väldigt smidigt program. Det gör det enklare att ta anteckningar på lektionen. Och det här gör det möjligt att rita egna saker, skriva in text. Mer varierat material som används på lektionerna. Och det är ju ett material som man också har tillgång till var man än befinner sig. Man kan få tillgång till alla lärares presentationer, powerpoints, dokument, pdf-er via SharePoint. Man samarbetar i projektarbeten, man lägger materialet i ställen. Man kan komma åt alla som samarbetar. Jag blir mer kreativ genom att använda IKT. Vi kan visualisera på ett helt annat sätt och därigenom ge eleverna den individuella hjälpen de behöver. Och på så sätt så uppfyller de målen på ett bättre sätt med hjälp av IKT. Effekten av våra satsningar på elever, för föräldrar och för samhället runt omkring oss har varit goda. Det skapar en egen kontroll över sin egen framtid, sin egen utbildning. Man kommer att ligga i framkanten, man kommer kanske ligga steget före. Vi vill ju förbereda våra elever så väl som möjligt för högre studier och för det framtida samhället.